Det var inte jag som spred ryktena. Jubileet ska vara om några dagar. Tills dess ska det här stället ha en ny ägare. Och vad får en folk som du att tro att du bara kan ta den här platsen? Tror? Var inte sån. Jag tror säkert att vi kan komma fram till något. Vi citerar den förra som var här med samma erbjudande. En lämmen. Jag återkommer. Ge mig en lämmen så pratar vi med filmen. Vad fan har ni lämnat med den där serveringen att göra? Ingen aning. Jag bryr mig faktiskt inte. Så länge ni sorkar inte får tag på stället. Du fattar väl att du inte kommer låta någon av oss tjäna på den här dealen? Och vad vet du om det? Hon försöker inte behålla stället som du tror. Hon försöker utnyttja oss för pengar. Och din idé? Du skulle ha lämnat mer. Han hade annars för sig. Kontraktet. Skriv på. Pennor. Släpp den. Skriv på. Tack för dina tjänster.